I veckans blåljus Östergötland. Bilbränder och stenkastning mot både polis och räddningstjänst. Oroligt i stadsdelen Klockaretorpet i Norrköping under veckan. Hundar, ett av polisens främsta vapen mot knarklangningen i länet. Vi träffar hundgruppen. Och så följer vi med en av Malmens Black Hawk-helikoptrar på brandövning. Välkomna ska ni vara till veckans avsnitt av Blåljus. Och det har varit en orolig vecka här ute i Klockaretorpet i Norrköping. Och nu har det gått så långt att räddningstjänsten inte åker in i området utan poliseskort. Det är efter att räddningstjänsten blev utsatt för stenkastning under förra veckan som beslutet om poliseskort togs. Och sedan dess så har det brunnit under flera nätter. Under natten till måndag så eskalerade oroligheterna i Klockaretorpet när 7 bilar stacks i brand. Samtidigt utsattes en polisbil för stenkastning och tvingades backa undan i väntan på förstärkning. Vad tror du att det här beror på, att man tänder eld på bilar och kastar sten mot poliser och räddningstjänst? Ja, det finns nog, där kan man nog spekulera om ganska mycket, men det jag bland annat har sagt tidigare, det är ju att nu är vi i området och har varit där under ett par månaders tid för att vi satsar då på bland annat en narkotikahandel som har funnits här. Och det stör ju, och det är nog det som man har blivit irriterad på. Sen finns det naturligtvis andra samhällsproblem som sådana som man kan också spekulera om, men kanske inte jag är rätt person att spekulera om. Och det är just runt centrum här som det värsta har varit, om man säger. Varför just här? Ja, det är en bra fråga. Det har blivit en samlingsplats. Vi har inte varit här under flera års tid, kan man säga. Och det är väl ett misslyckande från oss. Men nu vill vi fortsätta att eller börja med att vara här i mycket större omfattning. Ungdomar som vi har pratat med i området menar att de blir trakasserade av polisen. De menar att de anlagda bränderna och stenkastningen är deras sätt att få uppmärksamhet för att få till en förändring i stadsdelen. Trakassera någon är ett ganska hårt ord i mina öron i alla fall. Jag tycker att vi ska ändå kunna ha en bra dialog utan att det ska behöva gå för långt. Och det tycker jag att vi i många fall har. Sen har det gått över gränsen flera gånger och med stenkastning då bland annat. Och det genererar självklart att vi måste komma in med mer personal, ta kontroll över situationen och se vilka åtgärder vi kan göra med de personerna som är där. Det är många som undrar, vad är föräldrarna? Har du något svar på det? Nej, det har jag inte. De kanske kollar på hockey-VM, jag vet inte. De är i alla fall inte så närvarande, tyvärr. Flera människor i området har drabbats av bränderna. En av dem är Antonius Josefsson. Ja, det är förjävligt. Vad ska man säga? Hur många bilar är det som du har här? 3. Den gamla Saaben och den där Exaren. Har du varit med om något liknande förut? Nej, aldrig. Bor du här i området? Ja, jag bor här bak. Uppväxt här också. Har du liksom det här med att det bränns bilar och kastas sten mot polis och sådär, vad tycker du om det? Det är onödigt. Helt onödigt. Har man problem med myndigheter eller någonting sånt, då skicka ett brev eller prata med någon lärare eller gör något vettigt så man kommer fram. Bränna bilar eller kasta sten eller... Det vinner ingen på. Är det här ett bra område annars, tycker du? Ja, det är lätt ett av det bästa i Norrköping. Det har alltid varit lugnt, mycket gemenskap. Ja, man har alltid gått ut och spelat fotboll med vänner. Man behöver inte vara rädd på kvällar eller någonting sånt. Är du rädd nu? Nej, det gör jag inte. Men att sånt här händer, det är tråkigt. Nu har polisen närvaro i området i stort sett dygnet runt. Syftet är att prata med människor, skapa kontakter och lugna ner situationen. Hur blir ni bemötta här i området när ni är ute och pratar med folk? Det är ju blandat. De boende tycker att det är jättebra att vi är här, för de vill inte ha den här narkotikahandeln här som har varit öppen då. Så att de är väldigt tacksamma. De ringer in till polisstationen och är tacksamma att vi är här. Några av ungdomarna tycker naturligtvis inte att det är bra att vi är här, för vi stör. Men
när det är flera ungdomar på ett och samma ställe, då är det lite svårt att ha en dialog. Men en och en så brukar det kunna vara lite lättare att prata med dem sådär. Och polisen finns alltså på plats för att lugna ner situationen för stunden. Men för att komma till roten av problemet så tror Peter Johansson att hela samhället måste vara delaktigt. Det är ett jättestort problem. Det måste skapas arbetstillfällen till exempel till de som är här. De som vi har sagt är de kanske drivande. Det är ju ungdomar som är mellan 18 och 25 år. Och jag tror inte någon av dem har ett arbete till exempel. Och då hittar man ju på andra saker. Men det är ett stort samhällsproblem och vi är många som måste hjälpas åt. Mer än polisen. Ungdomarna som vi pratat med säger sig vilja ha uppmärksamhet och det har de nu fått. Förutom ett stort intresse från medias sida så har ungdomarna träffat politiker i ett möte. Och under torsdags eftermiddagen så hölls en presskonferens där Norrköpings politiker presenterade förslag för hur man ska göra situationen bättre för just ungdomarna i Klockartorpet. Bland annat så ska miljoner kronor satsas på att förändra byggnaderna i Klockartorpets centrum och starta upp olika kvällsöppna aktiviteter. Även representanter från olika föreningar närvarade under presskonferensen. Eftersom oroligheterna gör ju att vi vill expandera vår verksamhet i Klockartorpet. Skapa en närvaro här. För vi har många ungdomar som behöver sysselsättning så att säga. Och vi känner att vi kan tillföra någonting, eller vår förening kan tillföra någonting här i Klockartorpet. Och Gibril tror att sysselsättning kan vara nyckeln till att lösa problemen i Klockartorpet. Självklart, jobb skapar ju trygghet och liksom man mår bättre om man har jobb. Och liksom, det finns andra saker också, faktorer som kanske kommer satsa på olika verksamheter i området som till exempel musikstudio kanske och liksom, sysselsätta ungdomarna i både idrott, kulturella sammanhang. Och det finns många sätt man kan stimulera ungdomarna på för att få dem i goda tankar. Och redan i ung ålder att man jobbar med dem främst liksom att visa dem. För det de ser just nu är ungdomarna ser bilbränder, småbarnen ser bilbränder och liksom det, risken är ju att de kan ta efter dem, de äldre. Så. Vad tror du om utvecklingen i Klockartorpet nu då? Har vi sett det värsta? Det hoppas jag verkligen att vi har gjort. Vi jobbar ju och kommer vara här i området nu så det hoppas jag. Våra områdespoliser är här och det kan också vara en reaktion av vår omorganisation. Det har varit polistomt här. Med vår omorganisation så har vi områdespoliser som är mer stadigvarande i området. Ska inte dra paralleller till den gamla tidens kvarterspoliser, men det är lite snarlikt ändå. Och det ser jag som positivt, så att jag hoppas att det kan vara en lugnande effekt. Coop Forum i Kisa utsattes under natten mot onsdagen för ett inbrott. Strax innan klockan 2 på natten så larmade ett väktarbolag om att något inte stod rätt till. Polisen har varit på platsen och har säkrat viss teknisk bevisning och en utredare har nu tagit över ärendet. Av allt att döma så har tjuvarna fått med sig tobaksvaror och möjligen en summa kontanter. Tjuvarna har rört sig kring kassorna i butiken och bland annat brutit upp ett kassaskrin. Enligt den anmälan som upprättats gällande stöld genom inbrott så har tjuven eller tjuvarna tagit sig in i lokalen genom att forcera ett par skjutdörrar. Coop Forum i Kisa drabbades tidigare i år av ett liknande inbrott. Vi berättade om det i blåljus den 24 mars i år. Det finns fortfarande ingen fälld för det inbrottet. Har du tips att lämna om inbrottet natten mellan den 17 och 18 maj, ring polisen på 114 14. Under förra veckans avsnitt av Blåljus så berättade vi om den 22-årige studenten Viktor som då var spårlöst försvunnen. Under fredagen så hittades han avliden här bakom mig på Linköpings golfklubb. Det var en av polisens kriminalsökhundar som gjorde upptäckten under fredagsmorgonen, vilket ledde till febril polisaktivitet på platsen. Polisens tekniker säkrade spår samtidigt som kroppen fördes bort till Rättsmedicinalverket. Dammen där den avlidne studenten hittades är ett så kallat vattenhinder på hål 10. Missing People hade tidigare letat på platsen, men det var vid en tidpunkt då det var mörkt. Sedan dess så har utredningen kring vad som kan ha hänt 22-åringen fortsatt.
Det preliminära resultatet från obduktionen är nu också klart. Och enligt poliskommissarie Daniel Axelsson som leder utredningen har misstanken om brott minskat. Inget talar för att någon annan person har vållat dödsfallet enligt det preliminära resultatet. Mordrubriceringen kvarstår men man hanterar nu utredningen som ett dödsfall och för tillfället så är endast två poliser aktiva i fallet. Mycket talar för att det handlar om en drunkning men rättsläkaren vill inte uttala sig helt säkert om det förrän man fått ett slutgiltigt besked utifrån de prover som tagits. Och det är något som kan ta veckor. Samtidigt så kommer polisen att följa upp olika saker som telefonlistor och studentens väg till platsen där han hittades. Något som man hoppas kunna klarlägga då polisen på fredagsmorgonen fick veta att det fanns en upphittad telefon i receptionen på golfklubben. En telefon som visat sig tillhöra den avlidne studenten. Och många hundratals personer hedrade under måndagen Viktor Karlsson Selins minne med en tyst minut utanför korallen på den plats som kallas Blå havet. Två kondoleansplatser med varsin bok för minnesord finns också uppställda på universitetet. Det är på Lintex initiativ som den tysta minuten arrangerades. Även vid Linköpings golfklubb så höll man en tyst minut under måndagen för att hedra minnet av Viktor. Då tar vi en kort paus, men efter reklamen så följer vi med polisens hundgrupp på träning när man söker efter narkotika. Välkomna tillbaka till programmet. Nu ska vi se hur det ser ut när våran reporter Ida Larsson var med polisens hundgrupp på träning. Och på schemat för dagen så stod narkotikasök. Ja, här tränar en av länets 18 hundförare. Och då har vi räknat med två aspiranter som är under utbildning i den siffran. Vi är i Yxnerum som ligger ungefär 2 mil utanför Åtvidaberg. Linda Åström och hunden Ture är först ut. Ture är utbildad på att hitta vapen och narkotika, även kallat specialsök. Och det är tidigt tydligt att han vädrar något intressant. I rummet så finns en gömma med 2 haschbitar som Ture utan större problem hittar. Det visar han ganska tydligt tidigt att det var någonting som var intressant. Han slår upp med huvudet och sökte sig uppåt och hoppade till och med upp på bordet ju, och markerade där. Linda har haft Ture i 4,5 år och de har tränat i otaliga timmar. Och det är för att samarbetet mellan dem ska fungera. Och det är så Linda vet att Ture hittat något. Det han gör är att han stannar upp och sen tittar han mot källan. Jag vet inte om det var så jättetydligt just på det här exemplet. Men den andra gömman var nog betydligt mer tydlig på där han la sig ner. Det som är lite svårt med höga gömmer är att de kan ju inte lägga sig ner för att markera, utan då står de ju oftast upp och sen tittar mot källan. Och jag vet inte om du tänkte på det, men han stannar ju till där och slutade söka. Annars hör man ju hur näsan går på honom hela tiden när han söker. Hundarna är tränade på att hitta de vanligaste typerna av narkotika, såsom cannabis, heroin, kokain, marijuana och amfetamin. Polisen tränar också hundarna att hitta typer av narkotika som man märker ökar i samhället, och det är då det dyker upp nya preparat hela tiden. Ett exempel är den så kallade kannibaldrogen MDPV. Nu är det Mimmi Lindgren och hennes hund Kvicks tur. Jag började med att söka här utomhus. Vi misstänkte att det kanske kunde finnas en narkotikagömma här ute. Och mycket riktigt så hittade vi något som vi kunde misstänka var narkotika. Vi fortsatte sedan söka, för vi kunde eventuellt misstänka att någon hade gömt vapen också. Och det hittade vi också, som tur var. Kan man slå in narkotika i något annat som luktar för att förvilla hundarna? Eller hur fungerar det där egentligen? Det förvillar nog bara oss själva. De har ju ett fantastiskt luktsinne, så de kan särskilja. Om du så skulle lägga narkotika i ett kaffepaket eller i en säck med hundmat, så hunden kommer ju markera. Och sen är det ju upp till hundföraren om man förstår vad hunden gör. Men får jag en markering med min hund så tittar jag givetvis. Och när Kvick jobbat klart på övningsplatsen så blir belöningen en boll. Det är ju därför våra hundar arbetar. För att de ska få en belöning.
och för att matte och husse ska bli glada. Sen själva söket i sig är ju också belönande för hunden, för de tycker att det är roligt att arbeta. Sen att man använder en klicker som jag gjorde då för att stämpla ut, det är för att kunna ge en ögonblicklig belöning när hunden gör precis rätt. Och bollen är ju en favoritleksak. Av polisens hundar så är många schäfrar eller belgisk vallhund av rasen Malinois som kvickar. Det är raser med egenskaper som lämpar sig för polishundstjänst, som till exempel hög arbetslust och att kunna ställa upp för sin hundförare i hotfulla situationer. Men det finns även andra hundraser som kan hjälpa polisen. Kvick då, min tjänstehund här, han är ju en patrullhund. Det vill säga han söker ju inte bara narkotika och vapen, utan han ska ju även spåra efter tjuvar, hitta försvunna föremål och så även då ett skyddsarbete ska han kunna. Men vi har ju även då hundar som är renodlade sökhundar. Inte att vi har några andra raser här i Östergötland, men i andra delar av Sverige så då har man till exempel kanske Spring i Spanien eller Labrador. Och de hundarna är ju inte skyddstränade. De ska alltså inte bita människor. Och då kan man istället då träna in sök mot person med de här hundarna. Och det är ju till exempel ute på stadens torg och gator och i samband med krogmiljön och det. Så kan de här hundarna gå bland folkmassa och markera om någon till exempel har narkotika i sin ficka. Och den här metoden används till exempel på Bråvallafestivalen, och det är något som har gett utdelning. De känner ju då om någon har narkotika i sin ficka till exempel. Så de hundarna har haft väldigt nytta av. En hundförare har med sig sin hund hela tiden, både på jobbet och privat. Den ene kan inte arbeta utan den andra. Det skulle alltså inte fungera att hundförarna bytte hundar med varandra för en dag. Just att vara hundförare, det är ju en livsstil i sig. Man har ju med sig sin arbetskamrat hem efter jobbet och lägger ner massor av fritid på att träna hunden. Så att det är lite speciellt där, men jätteroligt. Är du rädd någon gång för att Ture ska göra sig illa? Ja, men det är klart att man måste tänka sig för om man kommer in på ett ställe där det kanske finns saker som hundarna kan skada sig på. Ofta så är det ju kollegor som söker för hand innan, och då kan ju de plocka undan sådana saker. Eller så får man gå in som hundförare själv och titta igenom hur det ser ut på platsen innan man går in och söker med hunden. Och vill man se polisens narkotikahundar när de söker, så finns ett gyllene tillfälle under hösten. I höst så arrangerar vi hundförare i Östergötland narkotika-SM för polishundar. Och då kommer det hit hundar, polishundar från hela Sverige. Och ska då tävla i det här med att söka narkotika. Och det kommer gå av stapeln här i Yxnerum. 29 september till 1 oktober. Och om man är intresserad, då kan man alltså komma hit och få titta på vad som händer egentligen. Då kan man få komma hit och få se narkotikahundar in action. Försvarsmaktens 50 helikoptrar har flera uppgifter som de förväntas klara av. Huvuduppgiften är att transportera soldater och material. Men ytterligare en uppgift som man förväntas kunna hjälpa till med är när räddningstjänsten behöver hjälp vid till exempel skogs- och gräsbränder. Vi tar ju 2,5 kubik vatten vid varje fyllning och tömning. Så att, och vi har en rotationstid på, om det är så det gynnsamma förhållanden, runt minuten. Vilket gör att vi lägger väldigt mycket vatten i branden. Och det är ett otroligt effektivt sätt att släcka branden. På helikopterflottiljen på Malmen i Linköping finns nu 2 besättningar som behärskar konsten att släcka bränder från luften. Med hjälp av en brandtunna som mer ser ut som en jättelik säck kan besättningen hämta vatten i närliggande sjöar eller vattendrag som kan vara ganska små, bara de är djupa nog. Vi hittar någon form av varv helt enkelt, där vi ligger och fyller på en plats. Tar hög fart så att vi rör oss snabbt till området där vi ska tömma, och sen så tömmer vi för att sen återigen flyga tillbaka. Så den här cirkulationstiden är ju kritisk, så att vi får så mycket vatten som möjligt i målet. Men det är ju ett fantastiskt samarbete vi har i besättningen med alla 4 ombord då, som jobbar väldigt, väldigt tajt. Vilket moment är mest kritiskt?
ja, det är fyllningsmomentet för att få in tajmingen med tunnan i vattenytan helt enkelt. Och är man lite sen så kommer rotorvinden ta tunnan och sen kommer vi fördröja den fyllningen med, ja, upp till en halv minut till en minut. Och det är förödande om vi ska köra många cykler. Hur är det att jobba i ett skogsområde som brinner? Det är ju rätt intensivt får man säga. Vi försöker ju inte slösa bort någon tid överhuvudtaget utan försöker få så mycket effekt i släckning som möjligt. Det är rökfyllt och det är helikopter runt omkring och man ska tänka på, ja, folk på marken och så vidare. Så att det är rätt mycket att hålla reda på. Man är rätt mör i huvudet efter en dag, man säger. Flottiljens huvudsakliga uppgift är ju att transportera soldater och materiel, men numera även att bistå polisen i händelse av terroristattacker. Att hjälpa räddningstjänsten att släcka bränder bygger mer eller mindre på frivillighet. Men det är inte ofta som besättningen inte ställer upp. Det är oerhört utvecklande för både besättningar och för mig som person att åka på skarpa insatser. Är det kul? Ja, det är ju en blandad känsla såklart, men det är väldigt kul att få hjälpa till och faktiskt göra nytta. Det trivs jag med. Det var allt vi hade att bjuda på den här veckan i Blåljus Östergötland. Glöm inte bort att vi finns på Facebook och på YouTube där ni kan hitta mer material från oss på redaktionen. Blåljus är tillbaka med ett nytt avsnitt nästa torsdag. Vi ses då.